Nej, det är inte så mjukt direkt, men ni fattar säkert vad jag menar. Jag försöker i alla fall försöka se glad ut i alla fall. Och det... Nej, jag är inte sjuk. Gula rosen också. Mohammed Bamse ska bråka, bara så du vet om det. Bamse är fake. Jag bor inte i Kina, jag är inte född i Kina, så hej då. Jag kan blocka dig också. Oj, hur många jag ska blocka nu helt plötsligt.